Hej, jag heter Martin Schibbye och är redaktör på Blankspot och är glad att få berätta om just Etiopien som case. För ingen annanstans har väl den här pendelrörelsen som Britt Stakston pratade om, från demokrati till diktatur och möjligtvis tillbaks till demokrati, svängt så fort som just på Afrikas horn och i Etiopien. Jag glömmer aldrig för lite drygt 2 år sedan, hösten 2019, när Abiy Ahmed, Etiopiens nytillträdda premiärminister, stegade fram i rådhuset i Oslo för att ta emot Nobels fredspris. Hela världen hyllade honom som fredspristagare, som en politisk hjälte som hade släppt oppositionen ur fängelset, som hade släppt medierna fria, som hade slutit fred med grannländerna, och han hyllades mycket riktigt också med då den finaste utmärkelsen vi har för statsmän, nämligen fredspriset. I sitt tacktal så pratade Abiy Ahmed om kriget som just det mest misslyckade man kan hamna i som politiker. Kriget, sa han, var sinnebilden av helvetet för alla inblandade. Och han sa att jag vet det, för jag har varit där och återvänt. Jag har sett bröder, döda bröder på slagfältet. Jag har sett äldre kvinnor och män skaka av skräck när det regnat bomber och dödliga granater. Krig är definitionen för ett misslyckande för alla inblandade. Så sa han hösten 2019 i Oslos rådhus. 2 år senare så är rubrikerna vi läser om Etiopien just att Abiy Ahmed själv låter bomberna regna över den norra Tigray-regionen. Hur hamnade vi här? Hur blev det att så att Abiy Ahmed kom till makten? Och hur hamnade han i ett nytt krig? Det tänkte jag prata mer om under de närmaste 20 minuterna. Häng med. Vi kan börja här. Det här är min första cell, förhoppningsvis också min sista. Men för ett antal år sedan så genomförde jag ett reportageuppdrag i Etiopien för att se hur situationen var för de mänskliga rättigheterna i ett område som heter Ogaden. Ett område som var stängt för omvärlden, dit inte journalister fick resa in. Jag tog mig in illegalt, greps, fängslades och dömdes så småningom till 14 års fängelse för terrorbrott. Jag släpptes efter 14 månader och har skrivit en bok om de erfarenheterna. Och det är inte det den här föreläsningen ska handla om. Men det var någonting som slog en när man hamnade i den här häkteslokalen efter att ha blivit gripen som journalist. Och det var just att alla andra vid den här tiden också var journalister som satt i granncellerna. I cellen till höger om oss satt en journalist som heter Wubshe Taye, som ni ser på bilden här. I cellen mitt emot satt en annan journalist som heter Reyota Lemo. Och de här kollegorna berättade genom brev och genom hemliga hälsningar varför de hade hamnat i fängelset. De beskrev det som att det var just deras försök att skildra verkligheten i Etiopien. Att skildra diktaturen som hade fått dem gripna. De hade gripits för att deras enda brott var mod att vara journalister. Deras enda brott var att de hade rapporterat om det de såg omkring sig. Journalister dömdes på löpande band till 18 års fängelse, 12 års fängelse, 10 års fängelse. Tidningar lades ner och många flydde Etiopien under den här tiden. Jag själv blev fri genom att ansöka om nåd och fick det, men det alternativet hade inte de etiopiska kollegorna. När jag blev fri så höll jag såklart kontakten med journalistkollegorna som satt kvar i Kalitefängelset i Addis Abeba. Och de skickade genom hälsningar berättelser om hur situationen förvärrades. De beskrev att nu är det inte bara journalister som hamnar här, utan också bloggare. Ett bloggnätverk hade nämligen startat, några som kallade sig för Zone 9 bloggers. Kalitefängelset bestod av 8 zoner, och så sa man skämtsamt när någon släpptes att now you will transfer to Zone 9, alltså Etiopien självt, nationen i sig såg som ett stort fängelse. Det här plockade några ungdomar upp och startade en blogg som de kallade just Zone 9 bloggers. Liberala studenter, inga liksom revolutionärer eller bråkmakare på något sätt, utan de skrev om de rättigheter som de ansåg sig ha enligt konstitutionen. Många varnade de här bloggarna för att det här skulle ses som just ett angrepp på staten. Och mycket riktigt så greps också bloggarna, fängslades och dömdes för terrorism. Under de här åren, 2014, 2015, 2016, så växte protesterna.
För det hände någonting. Trots att regimen grep fler och fler och trots att regimen satte in mer och mer av repression så bubblade det, och inte bara i bland politik- och journalistkretsar i huvudstaden, utan det började bubbla runt om i det här 100-miljoners landet. Framförallt i ett område som heter Oromo-regionen. Här reste sig ungdomar mot makten och krävde demokrati. Makten svarade som de ofta gör med att skjuta ihjäl civila demonstranter. Under 2016 så sköts det enligt Amnesty ihjäl över 600 civila demonstranter. Det här hade ju varit en jättenyhet om det hade varit i något annat land än Etiopien. Men länge så hade det här styret lärt sig att man kunde korsa varenda röd linje som finns, och det fick inga som helst konsekvenser, varken politiskt eller ekonomiskt eller diplomatiskt. Så repressionen fortsatte, morden på demonstranterna fortsatte, men människor fortsatte också att demonstrera. En journalistkollega som flydde och kom till Sverige under den här tiden som jag träffade berättade för mig att han trodde nog att det skulle bli inbördeskrig i Etiopien. Han såg ingen som helst framtid. Men det som gjorde att han ändå kände hopp var just att unga människor för första gången hade vågat gå ut och demonstrera. Den här liksom rädslans ytspänning hade spräckts, och fler tog till ton på sociala medier eller på gatorna. Något år senare, och jag minns också det här som igår, jag stod och sorterade återvinningen vid en återvinningsstation där jag plötsligt får ett samtal från en etiopisk journalistkollega som berättar att har du sett på presskonferensen, har du hört nyheten? Jag bara, vadå, vilken nyhet? Och förväntar mig att det ska vara ytterligare en massaker eller ytterligare journalister som har fängslats. Men det han säger är att Etiopiens premiärminister har kallat till en presskonferens och sagt att alla politiska fångar ska släppas fria. I början tänker man att men det här kan ju inte vara sant. Det här måste ju vara någon typ av fel, att han är felciterad på något sätt. Men kort därefter så kommer rapporten om att kollegor släpps ur fängelserna. Och runt om i landet så släpps det mellan 40 till 50 000 politiska fångar. Det är ju som en jordbävning på Afrikas horn. Det är som Berlinmurens fall. Premiärministern avgår också på presskonferensen, säger han, för att, citat, rädda landet. Och en ny premiärminister tar vid, Abiy Ahmed, som börjar med att resa runt till de platser där övergreppen har varit som allra störst, buga och be om ursäkt. Säga förlåt, förlåt för den statsterrorism vi har utsatt er för. Och det här gör ju att han vinner verkligen folkets sympati. Och den ungdomsrörelse som bar fram honom till makten är i början väldigt, väldigt positiv och tänker sig att men nu ska det ske politiska reformer. Nu äntligen så ska vi börja ta de här första stapplande stegen mot demokrati. Vi har lyckats med en närmast oblodig revolution att förvandla ett av Afrikas största fängelser för journalister till ett land där inte en enda journalist satt fängslad. Och det börjar också bra. De första 100 dagarna då Abiy Ahmed leder Etiopien så genomför han reformer i en oerhört snabb takt. En ny regering med hälften kvinnor, ett fredsavtal med Eritrea. Han tar bort terrorstämpeln på olika politiska rörelser och säger ställ upp i val. Lägg ner era vapen så kan vi avgöra det här via valurnorna istället för ute på slagfältet i landets berg och öknar. Han förvandlar där häktet som jag visade en bild på tidigare till ett konstmuseum. Plötsligt sitter inga politiska fångar här utan familjer går runt med anhöriga som tidigare har torterats i de här rummen och tittar på tavlor, tittar på konst. Belysningen är väl inte den bästa för att hänga tavlor, men symboliken är ju desto starkare att ett ökänt häkte öppnar som ett konstmuseum. Men det börjar också hända andra saker i landet. När det statliga förtrycket släpper så uppstår det ju en mängd nya regionala spänningar. Spänningar mellan olika etniska folkgrupper, mellan nomader och fasta jordbrukare, mellan stad och land. Konflikter som kanske tidigare har prioriterats ner när det var andra saker som ansågs som viktigare. Även bland oppositionsrörelserna hade ju liksom så gemensamt mål att få bort den tidigare diktaturen, att få bort TPLF som partiet hette som styrde Etiopien från makten. Men när de väl är borta så uppstår ju nya palatsintriger och ny maktkamp om vem ska nu styra Etiopien. Vilken folkgrupp ska nu dominera det politiska systemet? Det här leder till att hundratusentals, så småningom över 1 miljon människor, fördrivs. Blir så att säga flyktingar i sitt eget land. En journalistkollega, Eskinder Negga, som satt fängslad samtidigt som mig själv, han kommer till Sverige under den här tiden. Han är här i januari 2020, alltså för drygt ett år sedan. Och han
är väldigt orolig. Han varnar för att det kommer bli krig i Etiopien. Vi kommer få se ett folkmord. Han varnar för att den nya premiärministern inte förmår att hantera de här oerhört skarpa etniska spänningarna som växer sig än starkare. Att människor mördar utan att det har några som helst konsekvenser eller utan några som helst risker för att någon ska ställas inför rätta. Jag tror också att man, när man tittar på Etiopien och tittar på just både resan mot demokrati och den resa mot ett mer auktoritärt system som man är inne i nu, behöver förstå också Etiopien i ett sammanhang. Ofta när vi liksom tittar på länder så bedömer man dem utifrån, okej, vad händer inom det här landets gränser? Men jag tror om det är någon gång vi behöver ha ett regionalt liksom säkerhetspolitiskt perspektiv, så är det just när det gäller Afrikas horn. Många av de här gränserna är ju dragna med linjal på skrivbord i Europa och representerar inte, så att säga, verkligheten på marken här. Så att det som händer i Etiopien påverkas av det som hänt i Sudan eller det som händer i Eritrea. Och jag tror det är viktigt att ta in. För samtidigt som vi har den här positiva utvecklingen i Etiopien så sker det en liknande utveckling i Sudan. Al-Bashir, diktatorn där, avsätts av en civil proteströrelse. Och en av de aktivisterna som var drivande i det finns intervjuad i den här utställningen. Ni kan läsa mer om henne också på vår sajt. Och just den här pendelrörelsen, att unga människor inspirerar varandra. Men titta vad de kan göra. Titta det här landet, där nästan man trodde det skulle vara omöjligt med förändring, så visade det sig vara möjligt, bara man inte var rädd längre. Och jag tror att den smittsamheten, att demokrati smittar, är någonting att, som man behöver förstå. Och också att det omöjliga faktiskt kan bli möjligt och oerhört fort det kan gå. När unga människor väl bestämmer sig för att inte acceptera sakernas tillstånd. Men efterhand som de etniska spänningarna växer, så växer också spänningen mellan den nya regeringen i Etiopien, Abiy Ahmed, och det tidigare styrande partiet då, TPLF, som framförallt representerar då Tigray-regionen, den norra regionen. De är ungefär 5-6% av Etiopiens befolkning i detta 100 miljoners land. Men har ju suttit på de tunga politiska posterna inom politiken och inom militären. Och det blir ganska tydligt att den här gruppen inte kommer att acceptera att bara förlora makten så där på ett bräde. Man är också väldigt orolig för att Abiy Ahmed har en vision om Etiopien som liksom ett enat demokratiskt land. Traditionellt så bygger Etiopien just på de här olika etniska federationerna. Vi har en grupp i norr där Tigray styr Tigray, och sen har man Amhara och man har Afar och man har Somali. Men Abiy Ahmed vill komma bort från den här etnisk-chauvinistiska politiken och istället säga att vi alla etiopier. Tala om norra, sydra, västra och östra Etiopien istället för de här olika etniska regionerna. Och det här utmanar ju de här etniska partiernas maktbas egentligen. Och lite är det här dels en konflikt om vem som ska styra landet, men det är också lika mycket en konflikt om landets själ. Därför så var det många som såg med oro på de här spänningarna. Men man tänkte ändå att ja, landet ska ändå hålla ett val. Det är ett historiskt val som är på väg att ske. Och som då skulle skett i juni 2020. Först skjuts valet upp till september. Och sen skjuts det upp på grund av pandemin på obestämd tid. Och av alla de här virusvalen i världen som har ställts in eller skjutits upp, så tror jag inget har fått såna enorma konsekvenser som just det etiopiska valet. För i och med att det sköts upp så valde man i Tigray att hålla ett eget val. Det ogiltigt förklarades av statsmakterna, men man gick igenom och vann då en majoritet, menar man, i Tigray-regionen, TPLF. Och man sa då, men vi har hållit val, vi är demokratiskt valda, du är inte vald, Abiy Ahmed, och därför erkänner vi inte dig som statschef. Det var de första stegen mot det här kriget som vi nu ser. Det som sen händer är att när det amerikanska presidentvalet äger rum så genomför TPLF ett angrepp på den etiopiska arméns baser i norr. Och det får Abiy Ahmed att svara. Man går in med militären i Tigray-regionen och säger i början att det här ska vara en kort polisoperation. Vi ska gripa de ansvariga för den här attacken och sen så kommer det bli fred och demokrati i området. Det är nu över 5 månader sedan han sa så. Kriget har fått väldigt, väldigt stora effekter, framförallt på den humanitära situationen.
EU har sagt att vi ger inget bistånd om vi inte släpps in i området, eftersom journalister kan inte resa fritt nu, hjälparbetare kan inte röra sig fritt i Tigray-regionen, och de rapporter som kommer ut talar om massakrer, om övergrepp på civila från alla sidor. Från TPLF-sidan också och från den federala etiopiska arméns sida. Det finns också en växande rörelse i diasporan där man mobiliserar stöd för bröderna och systrarna i Tigray. Nyligen så var det en sån kampanj på Alla hjärtans dag där man sa att man skulle bojkotta rosor från Etiopien. För att då ge den etiopiska krigsmakten mindre resurser att föra det här kriget helt enkelt. Andra menar att det var helt fel. Man skulle inte bojkotta rosor, utan tvärtom så var det nu viktigt att liksom tala om det enade Etiopien. Någonstans så började ju den här exposén och också vårt fokus på Etiopien som case med Etiopien som en positiv berättelse. Och när man pratar med journalistkollegor nu om, men vad hände egentligen? Ni som var på väg mot demokrati, ni som var det här lysande fyren, den här exemplet på en demokratisk process, ett Berlinmurens fall. Så det är många som säger att ja, men det är också viktigt att inte glömma vad som de facto hände 2018-2019. De landvinningar som ändå skedde. Det här att människor fick en smak för vad yttrandefrihet var. Vågade prata, vågade skriva, vågade tycka saker. Och även om landet nu är inne i en konflikt där liksom diasporan ger sig på varandra, så sker det med ett större självförtroende hos alla parter. Man vågar tala och tänka och uttrycka vad man känner. Och det är någonstans, oavsett vad som händer i Etiopien och vilken väg landet tar, är ingenting som man kan ta ifrån människorna som har fått den erfarenheten. Det finns ett kroppsminne av demokrati. Det finns ett kroppsminne av yttrandefrihet. Och det finns en känsla av vad demokrati borde vara. Och det, om något, är hoppfullt för framtiden. Ni kan läsa mer om det här caset, om personerna inblandade. Ni kan höra röster på ett 20-tal etiopiska ungdomar som berättar om hur de har tänkt under de här 2 åren och vad de tänker om framtiden. Och jag hoppas att det kan inspirera er att inte ta er egen demokrati för given, men också att inspireras av hur andra människor i er ålder på andra platser i världen har valt att agera och agerar, och vad pandemin har fått för effekter för dem i deras liv och deras kamp. Tack så mycket för att ni lyssnade.